Jag har haft lite problem med att Smilla är lite uppjagad när hon ska ut ur bilen. Och nu ska jag visa hur jag tänkte träna med att hjälpa henne att bli lite mer lugn när hon ska ut och ner och iväg. Det är många steg. Dels är det när hon ska ut ur buren i bilen. När hon stänger, så att hon är kvar, belönar jag när hon är kvar där inne. Då sitter hon ner, belönar jag det genom att öppna dörren. Väntar på ögonkontakt. Och belönar. Väntar på ögonkontakt. Belönar ut. För att hon är inne. Väntar på ögonkontakt. Belönar ut. Och jag tittar lite i bilen. Belönar för att hon inte går runt och tittar på bilen. Ber henne gå in. Belönar där inne. Väntar på ögonkontakt. Och ett sitt. Belönar ut. Då har hon gjort det jätteduktigt här. Varit lugn. Stänger jag dörren. Nu ska hon ner från marken. Vill ha ett litet sitt. Eller så ja, belönar det. Koppla. Belönar för att hon sitter still när hon är kopplad. Det är förankrat med att nu händer det någonting kul. Kanske gör någon kontaktövning. När hon sitter här. Nu har vi det svåra att komma ner på marken. Lyfter ner henne. Väntar på ögonkontakt. Bra tjejen. Kan be henne gå in igen. Nu är det någon i bilen där som hon ser. Kom Smilla. Be henne gå in igen. Belöna för att hon går in. Vänta på ögonkontakt. Belöna. På ett sitt. Det är för lång tid att jag hjälper henne. Lite uppjagad nu, kan jag hjälpa henne så hon inte går över stressen, liksom blir för stressad. Inte så lätt det här när man är liten och pigg. Bra tjejen! Lite stress som släpptes där när hon skakade sig. Det är jobbigt. Bra tjejen! Nu tycker hon att hon är färdig. Att hon kan det här. Men jag vill prova det en gång till. Smilla! Smilla, kom! Bra! Duktig tjej! Bra! Smilla! Ser hon någon där borta? Belönar jag för att hon tittar. Hon muffar lite, men det hann jag inte med att belöna innan, så att det är bättre att hon får en belöning för att hon inte skäller. Smilla!
blir för svårt så belönar jag bort så att de inte ser det som är triggande. Bra tjejen, nu väntar jag på ett sitt igen. Hon har en nyckelknippa som skramlar och det kan ju vara ett hundkoppel, tänker hon då. Så då skäller hon lite. Nu är det inte en hund utan det var bara nycklar. Saker i bilen här som faktiskt stör henne så hon vill egentligen inte sitta ner. Smilla, gå! Backar hon in i en petflaska som ligger där inne och hon är lite störig. Nu är hon lite trött. Då hjälper jag henne. Kom ner med gumpen. Så ja, du kan sitta på lite grejer. Det kan du. Men det kan du. Och starta dig ordentligt den här gången. Tjejen. Bra, gumman. Jättefint. Så, ner på golvet igen. Bra, gumman. Nu har vi det här med att stänga dörren. Det betyder liksom att när dörren stängs så ska vi gå iväg. Jag har varit lite slarvig med att vi har bara gjort det, stängt dörren och gått. Men nu vill jag att hon ska stanna här när jag stänger dörren. Så att vi kan liksom börja lugnt. Nu stänger jag dörren. Och belönar för att hon står still. Jättebra tjej. Jättebra tjej. Då provar jag att öppna den igen. Och det kan ju också betyda att man bara ska stå still och vänta. Man inte hoppar in i bilen utan att det är dags. Nu är du inte så sugen på det. Men nu stänger vi dörren. Ja. Fina hunden. Så. Och nu ska jag låsa bilen. Bara det kan vara en signal till att bara ta fickan här. Så betyder det att man ska gå iväg. Men det vill inte jag. Riktigt. Då tar jag lite på fickan. När hon ser det. Så att jag kan belöna för att hon står still. Det är människor där borta som hon tittar på. Plockar ut saker ur bilen. Vilket också kan vara spännande. Belönar vi för att hon bara tittar på. Passar lite i nyckelfickan. Det har ofta blivit en signal för henne att nu ska vi springa iväg. Men det behöver det ju inte vara. Jag kan ta upp dem. Låsa bilen. Det låter klick från bilen och det kan ju vara en startsignal till att springa iväg. Ja men titta vad duktig du är tjejen! Så här långt gör vi idag. Tack så mycket för att ni tittade. Thank you.